Jag brukar ju säga att det här är ju, och har ni sett Truman Show med Jim Carrey? Ja, ja. Det här är min liksom Bermuda-triangel. Jag bor precis här bakom och så driver man de här krogarna. Och sen är det Krögstern i stan. Det är supertrevligt jävla hotell. Studioallsvenskan i Europa kommer med hjälp av vår huvudsponsor New Expect till er ifrån Kalmar. Inte bara en sommarstad utan även en vinterstad, åtminstone när vi är, eller hur Hugo? Ja, men det märker vi ju i allra högsta grad. Fantastiskt välkomnande. Nu står vi här utanför Postgatan, grym restaurang, med vår favoritkrögare, Martin Bergvall Nilsson. Hallå där! Ja, så är det. Men du är inte bara krögare, utan även speaker för Kalmar FF. Korrekt, korrekt. Framförallt kommer vi få celebert sällskap från KFF också. Med, ja, men ni kommer få se, det är mängder av spelare och någon ledare där inne också. Så vi har anledning att återkomma. Välkommen in till Postgatan. Ja, helt korrekt. Ja, exakt. Så häng på in nu. Snyggt. Där borta sitter du. Där är de ju, hela gänget. Och du är allsvenskan. Snyggt. Jag är ju ingen portkille längre. Man kan ju å andra sidan säga så här. Lämnat över facklan. Exakt, till Hugo Månsson. Hugo Månsson. Men det spelar ju ingen roll för någon, därför att festen har precis bara börjat och ni är dessutom inbjudna till den, så sluta inte kolla bara för att jag är en gammal gubbe och går och lägger mig utan. Han följer ju med oss överallt vi går i Kalmar, har vi sett till. Så han ligger på liksom faktureringslistan, så liksom bodyguard. Nej, men Martin är väl killen när vi känner att vi kanske gör något spontant någonting, så är det väl ofta du får ett sms eller? Ja, innan brukar det vara. Han löser det ju 10 av 10. Och sen finns det inga annat heller. Nej, nej, jag tänkte precis. Är det mer så att ni vill gå på Martins krogar, eller råkar det alltid vara så att Martin äger alla krogar? Har ni varit i Nordkorea? Nej, det är dålig stämning nu. Det är en Västerbottenostbakelse. Det är ju lite av vår Johannes, köksmästarens och den andra delägarens parade. Så var det så, vad är det då? Ett luftigt bakgrund, ah, kan man säga. Ja. En småländsk semla. Vad var det sjukaste du käkade i Kina? Ja, men en riktigt bra semla. Det var nog, jag åt ju mycket sån, vad heter det, tarantellor, sånt på spett, du vet. Tarantellor, alltså spindlar? Ja, spindlar. Och så lite sån skorpion på spett. Lite, väldigt så krispigt gott. Jag tror det mest oroande är att du säger att du brukade och du åt det mycket. Ja, jag gjorde det. Ja, jag gjorde det faktiskt. Jag gillade det. Fy fan. Jag uppskattar att du var väldigt försiktig med sardinen. Ja, ja. Men spindel på spett. Ja. Jag är lite konstig på den biten. Ska vi dra in då? Hjärta på Postgatan. Köket. Här står Tyra och Jesper. Tyra? Ja. Ja, vad är det här då? Ja, det är ju någon jävla gatäng. Ska vi inte, bara för konstens skull, ska vi inte offra ett vagu? Kolla här, titta. Oj. Det här är bra, det är bra. Det är bra content. Det är bra content. Oj. Snake River Farm i USA. Oh, wow. Så vi har ett spett var där. Var inte flyga nu, det är bara kanonkött. Jag har inte flygat. Parmesan och olivolja. Och hur går det med den här? Jag hugger ett och så skickar jag vidare, eller ska... Ska verkligen alla ha en? Det är riktigt spel. Ja, det tror jag. Framförallt... Nej, han sa att det var från Snake River. Det är ju helt fel, den är ju lokal. Det är ju lokalt kött. Småländsk vagn. Om du rankar sardin och spett. Ja, det här tror jag blir bättre alltså. Jag tror det. Mot spindel då? Ja, det är ändå spett. Ändå spett? Ja. Ja, vi får du får se. Välja. Tar du det här eller spindelspett? Kanske det blir spindel, jag vet inte. Bara smälter i munnen. Mm. Alltså jag har kraftsamlat inför den här, alltså, så fort vi hörde att Studioallsvenskan skulle komma hit. Nej, men stabsläge. Alla hade på sig gula västar, köpte det dyraste köttet som vi kunde få tag på. 15 kronor kilo. Stabsläge kött helt enkelt. Så fort det är slut så kommer in ett nytt glas sån här också, kan jag säga. Så du har väl inte beställt en enda, va? En.
Ja, du har bestämt. Jag var tvungen att påminna en gång. Men Norge köpa hela Sverige. Och Norge. Oj. Ja, det kan vara. Sverige kommer inte nå ett mästerskap innan 2040. Det kan jag säga här. Det kommer vi inte göra. Det här går upp bandat. Det spelar ingen. Jag har sagt det på podd flera gånger. Norge däremot, det kommer skördas med mästerskap. Det kommer. Vi har inte varit i något mästerskap sedan 2000. Så det är nog på tiden för Norge nu. De två. Jag kommer här och filma lite. Ja, bara kör. Det ser ju så jävla gott ut. Och Malmö var det. Jag är så jävla less på Malmö. Det är den enda akademin i Sverige som är 7 stjärnor. Hej Hugo. Ja. Nu får du vara med här. Ja, jag är med. Vad pratar vi om? Mat? Jag vet inte, vad pratar vi om? Tataki. Tonfisk i en gulfinnade variant. Det är inte ofta man äter tonfisk från Östersjön heller. Alltså det ska jag säga, det är väldigt unikt. Alltså det är ju tonfisk som har simmat under Ölandsbron. Är det rätt, Nicka? Ja, jag vet inte, men du får vara med. Hur var den då? Nej, supergod. Ja. Man känner att den är från Östersjön, tonfisken. Som Martin påpekade in. Ja. Det kände man verkligen. Det smakar lite extra mycket dyr. Ja, precis. Väldigt dyrt smakar det. Nej, de hade slutat femma i allsvenskan. Så bjöd jag ju gänget på löjrom då. Med klassiska tillbehör. Crème fraîche, rödlök, lite tyst. Förrätten går in. Och alltså vi hade varit typ Kalix löjrom. Jag dukar av tallrikarna. Spelarna har käkat alla tillbehör och lämnat löjrom. Alltså... spindel på spett. Gott. Men löjrom. Ja, det är inte så förskystigt. Så är finländsk löjrom. Så fråga gärna Simon lite om löjrom. Simon. Jag kan inget om det. Jag kunde bara så kommentera. Lars har varit ute i världen. Han har sett världen. Ja, det är. Kina, Söder och Kalmar. Ja, det är ju då. Och Norge då. Ja, men påskatten är ju i toppen alltså. Fem Don Tomaso. Fem Don Tomaso. Ja. Public service. Mm. Det finns andra restauranger i Sverige också. Här fem Don Tomaso. Lars... Men Lars, förlåt, men har vi inte kommit så långt under den här middagen att vi, Lars matsinne kan vi nog. Alltså man håller ju spettet innan högt, men det är precis snäppet under. Så 5 och spettet var 5 plus. Helsborg kan inte spela mot ett lägre försvarsspel, för då måste de föra initiativet hela tiden. De är för fulla. Nördigt prat. Hur mycket ingen är med, Martin? Ska vara helt transparent. Ingenting. Ingenting. Det är helt galet. Alltså, du kan ju bara filma lite. Kolla Hugo nu. Hugo är helt extra. Bollen, men de ställer gärna om också. Han är hög. Man ska flytta fram positionen. Bästa spelaren har spelat med hela sin. Det kommer en liten överraskning, Hugo, men jag tänker inte säga vad det är. Karaoke. Då blir jag glad i alla fall, det kan jag säga. Vi jobbar på den karaoke. Det är bra tv. Eller dålig, beroende på självbild och vad som faktiskt händer i två olika saker. Mörk chokladkräm. En liten frisk hallonsorbet är detta. Lite rominkokt ananas. Det är ju lokal ananas framförallt. Det är viktigt att poängtera det. Det är ju ananas från trakten. Det växer ju vilt här. Det är inte många som vet det faktiskt. Det är gott ut. Ja, det är det. Det är lite tungt. Ja. Det är min polare, 235. Vad var den här då? Den är jättebra. Jättebra. Du vågar inte säga någonting annat. Nej, inte det. Och sällskapet bra? Ja, exakt. Exakt. Ja, det är så. Vad är snabbheten där? Ja, det är kyrkt. Men Henrik sa till mig, jag tror han sa... Det är format då. Han är okej, vi spelar den här. Han bara, men han är så snabb. Ja, jag är för snabb. Jag fattar det. Jag gjorde flex, men inte Olofsson var efter mig. Så det är 3-0 bara. Fan vad det jag sa innan. Han jinxade ju varje gång så här. Vad ska vi köra för låt? Lite Michael Jackson. Michael Jackson. Shimona! Om du är 30 eller inte. Hur gammal är du? 24? 25? Nej, 21. Nej, det är du inte.
På Transmark står det... Nej, just jag, men jag ser ut som en 05, men jag är 95. Men, du som mig alltså? Ja, det är sant. Jag kan spela i allsvenska. Att jag inte är i allsvensk kvalitet. Jo. Nej, men jag kommer att servera lite schyssta... Nej, men inte många löpmeter. Brannar, men tack. Kalmar ändå. Alla behöver inte gå för att köpa snus. Jag går till karaoke. Ralle, kolla. Till karaoke, vi går hit. Ja. Har Martin ändå koll på läget, eller? Nej, absolut inte. Nej, absolut inte. Det är därför vi är här. Men, ja. Eller vad säger du, Martin? Ja, det är korrekt. Det är korrekt. Ja. Det är korrekt. Backup-singen på ABBA eller någon Michael Jackson. Shimona! Det är man. Hur du kör det då? Nordman, naturligtvis. Nu på Mattis. Jag kommer inte ens låtsas vara förvånad, utan hans andra ställe här nära Grögen i Kalmar. Karaokebar, biljard. Otroligt bra stil. Det är bara kärlek. Det är kul. Ja, kärlek. Detsamma. Nu kör vi! Nej, men man var ett medioker spelare. Nej. Så spela enkelt och spela aggressivt och försöka få fram sina bästa egenskaper. Jättefin spelare. Lite grisig, men vad fan. Det gillar man ju. Alltså, det finns ingen motsättning att vara grisig och vara bra. Nej, ingen men, alls. Precis. Alla har ju olika roller i ett lag. Ja. Så Lars är lite skönare. Rasmus är lite skönare och man måste vara lite grisigare. Kvällen slutade ju all hast. Vi blev utkastade på grund av brandlarm. Men vilken kväll. Jag kan bara, ja, ni har ju sett avsnittet, men har ni möjligheten, ta er till Kalmar och oavsett om ni är borta supportrar eller om ni har några dagar över på semestern, så ta er hit. Njut av umgänget och krogarna som vi såg på Postgatan här borta. Fantastiskt ställe. Tack för att ni har kollat. Vi syns nästa gång. Någonstans i Europa, får vi säga.